Tjena boys och välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska jag ta och öppna mina squad battles rewards, mina elite rewards som jag har fått därifrån. Och precis som i den första videon så såg ni att jag kom elite 3. Efter alla dagars spelande i squad battles så slutade jag också på elite 3. Den här veckan så tänker jag att jag ska försöka uppa mitt game till legendarisk, så får vi se hur det går. Yes, jag vill att ni går ner i kommentarerna och går in på länken. Det kommer stå någonting så här: rösta. Ni ska rösta på om ni vill att jag i fortsättningen ska spela squad battles, eller om ni vill att jag ska fokusera på player reviews eller på weekend league. Och ja, det kommer finnas lite olika alternativ. Men yes, så vi tar väl och hoppar in då. Så vi ser här, dina squad battle priser ligger och väntar på dig. Så det är ju trevligt. Vi kommer få 20 000 coins, någonting sånt där. Är ju nice. Nu när jag sitter och redigerar så har jag märkt det här, att ni såg där, det kom upp den här ikonen för Elite 1. Och jag blev typ förvirrad, för jag var, alltså jag vet ju, jag kommer Elite 3. Men kolla nu här, det här är guld 1 rewards. Alltså jag har fått fel rewards, för jag kom Elite 3, de visar ikonen för Elite 1, men ge mig rewards för guldet. Det här är helt sjukt. Så jag ska kontakta EA Support i alla fall och se om de kan fixa det här åt mig. Jag öppnade rewardsen som ni kommer få se nu, men så jag är inte helt säker på att EA kommer hjälpa mig på något sätt. För de kommer säkert säga att har jag öppnat det så är det för sent eller något. Men vi får se i alla fall. Så njut av resten av videon så får vi se hur EA löser det här. Så vi har ett spelarpaket guld premium. Och här har vi guldpaket premium jumbo. Två stycken av den. Sen fick vi också lite coins. Men vi börjar väl med spelarpaket guld premium. Så vi hoppas på en flare nu, eller vad det nu kallas. Den här på sidan, men det får vi inte i det första paketet tyvärr, men kanske någon bra ändå. Jesus, nej. Kanske döljer sig någon bra ändå, kom igen. Rashford kanske, kom igen då. Kom igen då, nej. Vi skickar alltihopa till transferlistan, så ska vi ta och öppna nästa pack då, vilket blir ett av de här guldpaket premium jumborna. Så jag börjar med det till höger. Kom igen EA, vad får vi? Vi får ingen side boob som det kallas också, men det kan vara något bra ändå. Kom igen, Danmark ser inte så lovande ut. Vass, kanske kostar några tusen. Ja, inte direkt. Men vi har ett paket kvar. Kom igen EA, var lite schyssta. Jag har inte gjort någon pack opening på det här spelet än, förutom om man ska räkna det här då som en pack opening. Ja, det är ju i princip det. Men inte så jättemånga pack. Men i alla fall, kom igen. Guldpaket premium jumbo, det är sista. Vad kan det ge oss? Kom igen nu. Kom igen då EA. Kom igen. Kom igen. Någonting på sidan. Där har vi. Kom igen då. Det är en board. Det är en board. Kom igen. Vem kan det vara? Spanien. CM. Manchester United, det är Ander Herrera. Det ska man väl inte klaga på i alla fall. En 84 rated, så vi får en board i det här paketet. Ander Herrera 84, kanske finns något mer bra i paket. Ja, Cazorla. Det är en till board faktiskt, tekniskt sett. Ja, men titta! Ander Herrera. 25 000. Det trodde jag faktiskt inte, inte att han skulle kosta så mycket. Det ska man inte klaga på. Lämna en like för det i alla fall. Jag är nöjd med det faktiskt. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att droppa en like. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Följ mig på Twitter, kolla på den videon. Prenumerera kan du göra här. Så syns vi i nästa video. Tja då!